Han ser rätt nöjd ut ju. Typ tre gånger i veckan, då jag logerar den en gång själv. Och sen så de andra två gångerna ska han vara med laget då. Okay. Eller någon annan. Och sen så han går två gånger i veckan nu. Och sen så lägger jag honom själv också en gång. Så då är det också tre gånger. Men de har ju tagit samma. Jo. De har hoppning och det är ju så där. Ja, de gör allt en vanlig häst också. Mm. Vi har fast ut, så vi är det. Ja, det var ju en jättefin sommarlag jag hoppas med hinder och så. Ja. Så det är ganska kräft faktiskt. Nästa upp.